Det var tävling för Göta kanal. Först till Göteborg. Kan inte ha några problem. Det är bara en kanal. Kanal! Inga dumheter! Här ska mätas ut! Nu! Sabotage! Nu jävlar! Nu jävlar är det krig, det säger jag! Nu har de skit i det blå skåpet! Nu är det krig! Hur tror du man ska kunna betala skulder med pengar som man inte har? Beklagar. Det finns ingen morgondag för kronofogden. Nej, men på oss finns det. Det är ju bara lite bit bort.